Man kan inte lita på någon. Litar du på mig? Ingen överlever ensam. Gubbjärven ska väl ha ett järn efter maten, va? Nej, inte ikväll. Men vi är bra här. Du är bra här. Tja. Roland Hansen. Ja. Fatima Nida, särskilda utredningar. Ska jag passa på att beklaga sorgen? Jag har förstått att ni var nära vänner. Skulle behöva prata med alla som ingår i Triton, i Rudas grupp. Ni har kommit undan med en hel del under Ruda. Främst övervåld. Tror inte på att du har bara. Det är du som är Thomas Meyer. Vi ligger på gränsen. Det är där vi måste vara för att få något gjort. Och vi har säkert gått över gränsen, jag vet. Men du vet att vi levererar resultat. Vi gör nytta på riktigt. Det är det vi gör, vi jobbar. Det är så vi överlever. Fixar du det här? Du har en uppgift. Du ska skydda mig. Och henne. Vida. Första kvällen när du kom till mitt hotellrum. Kommer du ihåg vad jag sa då? Jag vill gå och läcka. Ingen kan vinna detta kriget, du vet. Jag sover med en fucking kniv under sängen, men det är du som hugger mig i ryggen!